Tjena, så ni kanske undrar varför jag står utanför det här huset. Jag ska nämligen vara ett hus när ni ska skriva i kommentarerna och ni kan ha chans att bli skrivna upp i det här huset. Så jag tar bara en sån här sign, så här, och då så kommer jag skriva upp ert YouTube-namn. Så ja, och ni kan skriva i kommentarerna. Allt ni behöver göra är att prenumerera till den här kanalen. Och ni kan skriva i kommentarerna om ni vill vara där eller inte. Så ja, hej då!